potatis, potatis, potatis. Här någonstans lär Jonas Alströmer ha börjat odla potatis. Det var Jonas Alströmer som från början skapade Nordhaga genom att i mitten av 1720-talet köpa upp gårdarna som låg här och slå samman dessa. Det anlades också i upplysningens anda en imponerande trädgård här med växter från fjärran länder. Och gården, den blev vida känd och besöktes ofta i studiesyfte. Efter Jonas Alströmers död så förföll dock gården. Och detta förfall, det vände inte förrän den store järnvägsbyggaren och riksdagsledamoten vid namn Claes Adelsköld övertog egendomen 1877 och 1879 till 1880 så byggdes Nordlaga slott. Adelsköld var född på gården Nordlaga och han ville nu utveckla denna gård. Slottet, denna skapelse av Adrian C. Petersson, en patricervilla i italiensk nyklassisk villastil och helt olikt slottet Soliden på Öland är den ju ändå inte. Även om detta slott är byggt under tidigt 1900-tal och inspirerat av Axel Munthes villa på Capri, San Michele, som även den uppfördes senare. Den uppfördes på 1890-talet den. Adelsköld flyttade med tiden till Stockholm, men parken, den förblev privat till 1921 då Alingsås stad köpte parken och slottet för att bevara hela detta intressanta natur- och kulturhistoriska område och samtidigt skapa ett rekreationsområde. Det var egentligen en fortsättning på vad Adelsköld redan hade skapat då parken och berget inte hade varit stängt för allmänheten, utan han hade redan under sin livstid öppnat parken och berget för allmänhetens rekreation. Slottet innehåller idag bland annat en restaurang och parken innehåller allt från en sedan 1950-talet anlagd djurpark till utsiktstorn, fågeltorn, diverse olika idrottsanläggningar och en skola. Så finns det en staty av jätten Atlas här mitt i runden utanför slottet. Men honom ska vi inte störa. För då kan han tappa hela himlavalvet som han bär upp. Och då blir det inte roligt. Atlas har här inte blivit förvandlat till sten ännu. Vi får inte gå nära honom och ta några kort på honom. För då kanske han tappar hela himlavalvet. Och det vill ju i alla fall jag verkligen inte vara medskyldig till. På 1930-talet och under början av 1940-talet minskade fågelbeståndet i de korvsjöar som kallas Köllera som finns i parken. Sjöarna är skapade av naturen då Sävans lopp förändrades under årens lopp. Köllera grävdes dock om och utvidgades under 1700-talet då tanken var att odla karp i dem. Senare under slutet av 1800-talet då slottet och den vita bron här byggdes över Köllera så ska det även ha funnits fontäner här drivna av självtryck från en damm som troligen låg i närheten av ett betydligt högre beläget område i Alingsås, Enehagen. Och vattnet, det ska ha letts hit genom en vattenledning som ska ha gått genom berget längs Klämmavägen. Och vattnet därifrån skulle ha nyttjats för just vattenkonst i form av fontäner. Men det skulle också ha fått göra nytta eftersom det även användes för att driva kvarn och tröskverk. Det sägs att vägen här genom berget, Klämmavägen, är skapad genom tillmakning. Det var en klyfta här
som naturen hade skapat, men som utökades när vattenledningen byggdes här. Och det var då klyftan blev tillräckligt bred för att vägen skulle bli möjlig. Vilket jobb det måste ha varit att med tillmakning, eldande på berget och sedan snabb nedkylning för att berget skulle spricka, skapa denna klämmaväg genom berget. Fåglarna blev med tiden fler igen, och i slutet av 1950-talet började djurparken att byggas upp och tropikhuset här kom till. En byggnad som hade uppförts i början av 1930-talet som ett militärt ammunitionsförråd. Den som drar en kolonilott, kan den vinna en koloni? Så är det kanske inte riktigt tänkt. Men det finns många kolonilotter här i området. Undrar om det odlas potatis på dessa. Och vem vet om det även förekommer piprökning här. För här i parken låg en gång i tiden en pipfabrik. Det är kanske inte så bra med piprökning här. Och särskilt inte på lekplatsen där du är förbjudet. Det är ju barnens park detta. Med både djur att titta på och en lekplats. Men krig påminns man också om här. I berget finns det sedan andra världskriget ett bergrum som ska ha varit sambandscentral. Och tornet här uppe på berget byggdes under andra världskriget. Och det byggdes för luftvärnet. Och det lär vara ett av få bevarade sådana torn av de runt 200 luftvärnstorn som byggdes i Sverige under andra världskriget. Det var under kriget maskerat och det fanns plats för 17 soldater då som bodde i tornet och bemannade detta. Vid mitt besök är dock tornet stängt. Tänk, här har man fin utsikt ändå. Och tänk att det har uppförts en bro över den lilla klyftan här. Och trappor finns det också på vägen upp. Så omtänksamt. Luftvärnstornet erbjuder kanske en ännu lite bättre utsikt. Men för den som vill se på Nordlagavikens fåglar finns det också ett fågeltorn. Detta torn är ungefär 10 år gammalt. Men det har tidigare funnits andra fågeltorn här vid Nordlagaviken. Som har rejäla strandängar. Och här ska det bland annat gå att få se tofsvipa, enkelbeckasin och en och annan betande ko som håller landskapet öppet. Det är ett naturreservat detta. Om du vill besöka Demokratiska republiken Kongo eller grannlandet republiken Kongo men inte har tid eller råd, så finns det faktiskt ett tredje Kongo i världen och det ligger i Alingsås det. Här vid Nordlagaviken finns det ett alkärr som är kallat Kongo. Här i sumpskogen så kan man bland annat se på klibbal och björk och grönfink och rödhake och en mängd andra växt- och djurarter. Ta en liten tur genom Kongo på den fina Spången och titta och lyssna. Och kanske kan du här höra röster från det gamla Nordlaga. Det finns en lång tradition av motion och fritidsaktiviteter här i denna natursköna Alingsåspark. Här finns det något för alla, oavsett om man gillar fåglar, fiskar eller något mitt emellan dessa. Jag undrar om Jonas Ahlströmer hade gillat vad han såg här idag. Eller så hade han kanske bara tänkt på pipor och potatis han. Nej, går du i Claes Adelsköls fotspår här och upptäck parken, berget och viken. Det har så många boende i Alingsås eller besökare av staden gjort före dig. Och det kommer så många alingsåsare och besökare av staden även att göra i framtiden. Varför inte ha en picknick här en varm och solig dag?
och äta bakad potatis, klyftpotatis och pommes frites med potatismos till. En stärkande och stärkelserik parkupplevelse det. Passa på! Potatis, potatis, potatis.